hela den här liksom. Vad sa du? Hur ska det gå till att dansa? Någon som vill prova? Jag är botswansk dubbelmästare i tennis 1988. Det visste man ju inte. Nej. Nej, det är faktiskt sant. Alltså jag tänker inte så jättemycket i placering om man ska vara ärlig. Mm, vi får hoppas att vi får dansa så länge vi bara kan. Hon har gått i final i Italien. Ja. Ingen press. Nej. När ingen ser så brukar jag smyga undan och spela World Feud. Uthållighet, för att den här killen ger inte upp. Lax och wokade grönsaker. Jag kan inte svara på den. Alltså buffé. Men vilken typ av buffé? Kött, fisk, asiatisk, italiensk. Ja, en sån där som bara aldrig tar slut. Fortsätter ut i oändligheten. Prosciutto buffé. Fem? En femma? Jag tror att det är lite mer så. Fem och en halv. Underbart, vi är klara. Ah, nice. Ah. Fint. Vi kan ta, jag tyckte. Härligt. Ja, super. Nu ska ni gå vidare till screenen då. Yes. Just det, då...